jävlar. Åh oh, jävlar. Åh, oh, kan det gått. Jävlar. Spela Dirmo då. Jag vill typ slå någon, jag är för glad för att göra. Aj! First try, bitch. First fucking try. Fan, det blir rätt alltså.
är tur. Det är med snart. Yes. Åh, oh, Oh, ha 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 ha. Fuck you, I'm gonna get this.